snart ska jag föra dem hem igen. Jag hade hellre haft hand om våra kameler. Men jag får inte det. Jag är för liten, säger de. Det är synd. Kamelerna är mycket häftigare. Jag är 5 år. Jag har bott med moster Halima och hennes man och deras dotter som är lite yngre än mig. Vi bor i en enkel hydda ute på landet. Cirka 3 timmar med bil och rangliga vägar från Mogadishu. Varje dag när jag kommer tillbaka med getterna så får jag äntligen en belöning. Det är den bästa stunden på hela dagen. Jag får dricka varm getmjölk direkt från spenen. Varm, fet, söt, god mjölk.